I 3 poäng när Bojanic kan skicka in bollen till Dahlberg. Dahlberg i mål! Dahlberg i mål, han gör mål i sin 3:e raka match och 2-0 för Helsingborg. Och vilken kämpainsats utav detta Helsingborgs IF som tar med sig 3 blytunga poäng verkligen från Norrporten Arena. Bojanic med väldigt fint förarbete och så är Dahlberg där och tycker att det är väl förtjänt att Dahlberg får göra ett mål också till slut. Så både anfallarna Rosicke och Dahlberg gör mål och Dahlberg med förflutet i GIF Sundsvall sänker GIF Sundsvall definitivt.